Och nu får de äntligen visa efter så mycket materialfel att Martin Liljeblad och Uffe Eriksson är riktigt duktiga chaufförer. Nu lämnar han startplattan, Liljeblad, och nu lämnar han fältet bakom sig också. Uffe Eriksson fortfarande som på en andra plats. Andreas Selle just nu som trea. Där bakom så är det väl Johan Jeppsson. Och så är det Danne Nyqvist på en fjärde. Men titta på Martin Liljeblad nu. Nu får han äntligen visa. Han hade felställd kam. Och han hade problem med insug och förgasare i första. Sen var kammen felställd i den andra. Den hade vridit sig. Men nu får han äntligen visa fart ute på banan. Och det tycker jag är så otroligt kul för Martin Liljeblad. Ja, Uffe åker fint nu också. Uffe Eriksson ligger där på en andra plats. Och det är inte säkert att det är så att han kör sakta. Utan det är faktiskt så att han bromsar fältet. Och lyssna på Uffe Eriksson, Saab 94. Han får ju två bilängder mot Selle när han kommer ut på rakan. Men Selle kör inte dåligt överhuvudtaget. Selle hänger på riktigt bra där på Uffe Eriksson. Han är i bakluckan hela tiden. Och det är en ruggig tugg, tuff hit vi visar prov på nu. Men det är Jämshjältar del 2 som är på första och andra. Och de behöver verkligen poäng. Selle är där och visar att han är sugen på andra platsen. Martin Liljeblad kommer att ta hit segern. Uffe Eriksson tar den andra platsen. Visst är det så. Jag ser hur glad Martin Liljeblad är. Han åkte ända ifrån Nisjö för att komma in.